Kalla vindar har börjat vina kring det socialpsykologiskt konstruerade folkhemmet Sverige. Med sina olika socialpsykologiska Stockholmsåkommor. Många tycker att ljuset från verkligheten är besvärande. En del plockar fram sin galghumor och eh, briljerar faktiskt. Ele. Och eh, för att göra <laughs> några till viljes så tar vi väl och säger så här att eh, det är fredan den eh, 9 oktober och det är dags för fredagskatastrof. Det är alltså inte så roligt att bli varse om hur det här egentligen ser ut, tycker många. Men eh, det är nu en gång så att eh, vi måste stå upp för oss själva i en omfattning som vi inte har gjort tidigare. Annars hade vi inte hamnat i den här situationen som vi nu befinner oss i. Och eh, ja, utrikespolitiken rullar in och gör sig påmind. Och eh, ja, och de svenska medierna, de gör vad de är uppdragna att göra då så att säga. Och eh, det blir bara allt mer löjeväckande. Den här desinformationen som medierna nu håller på med, den är bortom patetiskt. Men det kommer vi tillbaka till alldeles snart och ja, i princip från början kan vi säga så här att när Donald Trump klassificerar alla dokumenten gällande till exempel Hillary Clintons hantering av e-post och eh, det uppdagas då en massa saker som går att leda i olika slutsatser. Då gör svenska medier ingenting. De skriver inte en bokstav om det, helt enkelt. Och det kan vi väl så att säga ta som temperaturmätare på var den svenska mediakåren eller prestitutionen befinner sig i förhållande till verkligheten. Och först som sist, som vanligt, stort tack för att ni delar och att ni ber era vänner prenumerera på Youtube kanalen och följa Facebook sidor och karlnorberg.se för fördjupningar. Och som alltid, ett stort, stort tack. Hjärtligt tack för alla bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Vi kan konstatera när det gäller den här, så att säga, alternativrörelsen, så ja, den konvergerar på något vis. Men fortfarande är det det som de flesta har gemensamt då att eh, man pratar till exempel inte om monetärmekaniken. Alltså här, varför mekaniskt det här systemet måste bli skuldmättat. Och det styr ju ändå ekonomin och ekonomin styr politiken. Så det kan man ju tycka är lite märkligt att man inte så att säga nämner det. och eh, man eh, pratar ju ja, inte sådär jättegärna om geopolitik heller, även om det så att säga för all del är utrikespolitiken som är med och formar händelserna i världen. Och eh, det är det som faller in på Sverige sen. Det pratar man inte heller sådär våldsamt mycket av i alternativmedierna. Och sen pratar man naturligtvis inte särskilt mycket om det här med så att säga, själslig utveckling och var vi står i förhållande till oss själva i betraktelsen. Av oss själva då. Vilken självbild och vilken självkänsla som uppstår av den här självbilden då. Och hur vi så att säga förmår påverka våra känslor, egna känslogrundade värderingar. Det här är ingenting som alternativrörelsen tycker är så roligt verkar det som. Det är det som vi har använt som tema på de här föreläsningarna vi håller runt om i landet och har på med sedan 2013. då. Och ja, det är ju de grejerna som är så att säga fundamenta i betraktelsen. Så de måste man ju säga så att säga ha med sig, annars så blir det ju liksom ingenting. Om inte vi ändrar oss kommer ju liksom systemet snabbt forma... Om människor inte byter värderingar, då kommer ju systemet snabbt formas om igen till att bli som förut. Om alla värderar likadant. Så det är ju liksom inte så att jättesvårt. Då. Och sen kan man väl se att det här kanske inte varit, det har inte lett någon bra väg helt enkelt. Ingen bra utvecklingsriktning. Så man kan ju tycka att det kanske inte borde vara så svårt att förstå. men det är faktiskt inte så lätt överallt fortfarande. Å andra sidan så är det så att den stora breda massan, övervägande delen kommer att följa så att säga, de som verkar mer insiktsfulla i de här sammanhangen. Och det, det, det ska man väl tänka på också, så det finns ingen anledning att tro att man behöver uppnå någon form av ja, majoritet. Det blir en majoritet när tillräckligt många förklarar det här tillräckligt bra och övertygande i förhållande till verkligheten. Det är så bara. Och eh, för att koppla in då igen då på den här utvecklingen i USA så är det väl som vi sa på slutet på förra klippet. Inte så mycket att be för. Det kommer dräpande belägg för att eh, här har det pågått oegentligheter som inte liknar någonting. Och det kopplar tillbaka till då det här som vi har sagt också. Man måste ställa sig frågan nu, vad fyller de här underrättelsetjänsterna egentligen för syfte? Vilka säga, nyttosyften är det egentligen de här bedriver verksamhet för? Och det, det är ju så att säga det är öppna kort nu från många politiker att, säga, all den stund som Ja, de här organisationerna strävar efter sitt eget bevarande och därmed, eftersom det finns korruption inuti dem också, då så ja, det krävs det att det växer. Då, då Och de här blir ju ohanterliga ganska omgående. Och utgör alltså en fara för så att säga, samhället. Och då är det väl så någonstans att då måste ju samhället ställa, ställa sig till det på något sätt, eller förhålla sig till det på något sätt. Och och det kommer ju inte så att, säga, att gå att få de här stora organisationerna och strukturerna att vända fot. Det är alldeles för genomkorrumperat för det. Det är ju inte ens nära något annat. Men det här kan man inte montera ner utan vidare bara sådär. Utan det går inte. Det måste finnas sakliga skäl och framförallt måste det finnas en allmän opinion för att göra det här. Och där kommer medierna in igen då, utan de sliter ju allt vad de kan åt andra hållet nu. Det är därför underrättelsetjänster och medier är så kära i varann det sitter och, sitter, Man sitter och läcker hit och dit då. Och underrättelsetjänsterna är ju inte, inte sällan styrande för vad medierna håller på med i opinionsbildningssyfte. Och eh, som sagt, om det åker dit några hit eller dit, det är ju liksom inte den stora frågan nu längre. Det måste man också ha klart först, utan nu är det ju frågan om hela de här jättestrukturerna. Vad ska man med dem till om de beter sig på det här viset? Är det lämpligt att ha dem kvar överhuvudtaget? Det är någonting som man måste fundera noga på nu. Och eh, i riktning med det här då, då så är naturligtvis det underrättelsetjänsterna som står för informationen till Utrikesdepartementen som för utrikespolitiken och ja, och underrättelsetjänsterna är beroende av telekominfrastruktur som vanligt. Och som vanligt kan vi säga så här då, då att om inte underrättelsetjänsterna matar utrikesdepartementen med uppgifter som med viss följdriktighet leder i en given riktning, då så här då, då skulle det inte bli så mycket krig. då till exempel. Så är det också. Men det är ju syftet att det ska vara krig och att underrättelsetjänsterna lånar sig till sånt här, det är ju helt självklart. Det har de gjort alltid. Det har ju varit liksom själva poängen med deras verksamhet. Att bedriva härska genom söndring och regimskiftespolitik och så vidare. Och ja, vad ska man säga? Det är ju bara liksom och försöka spela upp det här baklänges då. fullriktigt då så tar Donald Trump tillbaka folket från Afghanistan som egentligen bara är en stor jävla narkotikaplantage. Och eh, så jag säga, den här administrationen kring det här för att upprätthålla den här narkotika den har ju varit alltså väldigt omfattande. Enormt omfattande. Och de här narkopengarna då, eller narkotikapengarna, de tvättas ju alltså i så att säga skuggbanksystemet, så höll jag på att säga det är inte det utan det är offshorebanksystemet rättare sagt. Och eh, det här sker ju då till exempel via spelbolag eller religiösa stiftelser och så vidare, sådana här grejer som är insynsskyddade till stora delar. Och det rör sig om enorma pengar såklart. Men eh, Donald Trump, han bryter det där nu, han plockar hem folk från Afghanistan. Och det har ju pågått hur länge som helst och eh, Ja, nu tar det slut helt enkelt. Och Det är mycket annat som tar slut nu samtidigt. Det kommer ju bli så att det här så att säga, kommer bli en rad olika perspektiv som utvecklas nu för att förhindra att den djupa staten kan kraftsamla i ja, en, jag säga, en föredragen riktning för sig själv. Då. Och eh, Det är därför det här kommer att ske parallellt nu hela tiden sekventiellt också då. Och eh, ja, det na drar naturligtvis ihop sig då med Stoltenberg och Turkiet till exempel. Och eh, man kan väl säga så här att eh, Jens Stoltenberg, han har inga lätta dagar nu. Och eh, ja, det är, man uttalar sig helt enkelt och säger att eh, från rysk sida att eh, nu kan Turkiet försvara sig i sitt eget luftrum då. Det är ju lite bra. Det vill säga den lagliga presidenten kan försvara sitt, sig själv mot turkiska grejer i sitt eget luftrum. Och ja, Ryssland säger att starka Turkiet är möjligt med en stark och stabil ekonomi och finansiell sektor och sen kommer landet att kunna köpa och använda S400 mer fritt. Ja, det kan man säga och det är ju koordinerat mellan Ankara och Moskva. Och det säger väl någonting. Det är inte riktigt det tonläget på det vi får se i medierna här i Sverige. Det är helt andra grejer som alla ser och det är så långt ifrån sådana här frågor så att det Ja, det är bara som det är. Det är hur tydligt som helst nu. Och eh, man kan väl säga som så också att eh, de här polariseringskulisserna polariserings alltså kulisserna, indelningarna, de börjar ju naturligtvis att skaka i sina grundvalar och eh, en av de största, eller den största naturligtvis, indelningen överhuvudtaget, det är ju kön då, då eftersom hälften av befolkningen består av det ena eller andra könet då. Utom då man har de här ja, genusfanatiska som säger att det finns ett oändligt antal olika kön. Det är ju nästan som man anar en vilja eller ett uppsåt där att skapa mer indelningar redan utifrån det, det alltså säga antagandet. då. Det är väl inte så svårt att se kanske. Och det här med kvinnlig sexualitet har ju alltid varit en paradgren att använda sig av. alltså. Det har varit eh, Ja, promiskuöst och det har varit fritt och det har varit hit och dit. Men poängen med alla de här så att säga, psykosociala utspelen som man har gjort då, opinionsbildningsmässigt, har ju hela tiden varit att skapa polarisering. Så man kan väl säga så här, det är rätt länge sedan kvinnan i hade någon egentlig chans att, så att säga, utgå ifrån sig själv och i stilla betraktelse konstatera att jag är och känner på ett eller annat sätt. Om jag ska säga, ta bort de här omgivande socialpsykologiska faktorerna som samhället matar på med hela tiden. Det är ju lite så man får tänka nu här. Och eh, naturligtvis när eh, SvD skickar ut folk för att ja, rabulera kring det här då. då eh, det som är då någon form av könsmaktsfråga då i botten blir det ju också då. Så, ja. Man har använt skam, som sagt, det är ett vanligt, ett vanligt sätt att förtrycka, så blir det rädsla kring det här. och eh, Det är ganska skönt att se, för den där håller ju på att trilla ihop nu då. Vi sa sagt att den skulle göra det och eh, den kommer att göra det. och Det kommer att bli ett, så att säga, på så sätt, mycket friare och öppnare samhälle. De här så att säga, kletiga grejerna, de kommer så att säga, vad folk gör, enskilt, det är, ja, är resandes ensak. Och det kommer att bli stora förändringar där. Det är bara så. Och eh, andra indelningar då, som eh, har förstått att det här är en jävla stor teater. De ortodoxa judarna, eller de människor som kallas för ortodoxa judar och ja, anammar den här religionen då, judendom. De är ju lite kul nu att titta på faktiskt, för de har ju gatufest då i New York och såna här grejer. Och, eh, ja, och tycker att, ja men de stängde synagogorna, de måste ju få vara någonstans, i religionsfrihet ju religionsfrihet och såna här grejer. Och eh, ja, och, och ingen kan ju klaga på dem, för då kommer ju det där stigmatiseringskortet farande i retur direkt. Då, då blir vederbörande antisemit, så det är ju lite så här halvkomiskt att titta på när det inte går att kritisera de här ortodoxa. Och de hävdar ju naturligtvis att det är bara de som är judar då. då riktiga judar. De är ju troende sådär. Och eh, ja, de andra är inte det helt enkelt då. Och eh, den här är ju naturligtvis en sån fråga som gör att själva fundamentet för det, så att säga, konstitutionen, den judiska staten, den är ju lite sådär va. Helt enkelt. Och. Och det kommer också att komma upp och vara en avgörande anledning till att det här nuvarande formatet på det som är staten i Israel, då, eller den judiska staten, kommer att förändras fundamentalt. Så är det också. Och som vanligt så är det så att var och en ska naturligtvis vara fri att tro på vilka tomtar och troll den helst föredrar. Så är det också. Men det får alltså inte bli på ett sätt eller en sån omfattning att det här går ut över andra människors lika rätt. Helt enkelt. Och eh, i Sverige så går vi all-in på corona nu här. Och eh, det är väl tvunget då för att ekonomin är som den är, i det skicket som den är. Och eh, det beror alltså på det valutafinansiella systemet som är skuldmättat. Och eh, det är ju ingenting som kommer upp i medier på det viset. Men hur som helst så den här maxgränsen på 50 personer den ligger kvar. Och man kan säga så här att ja, Skandinavien och Norden blir allt mer isolerade. Och eh, det är ju lite sådär uh, halvkomiskt när man så att säga konstaterar uh, var inflytandet av globalisterna är som störst då. och... Uh, som sagt, det finns inget land i världen med en finansfamilj med, med sånt inflytande över det land där de har sitt säte. Det står till och med i internationell press eller på interna internationella medier. Att det är häpnadsväckande att det har fått att bli så. Ja, men eh, när det här nu rister och skakar i sina grundvalar så är det naturligtvis inte sådär jättestort Glädje på drag då på alla håll. Det är det ju inte. Och Frågan är väl om inte det här med genmanipulationen har pågått i en omfattning som inte riktigt står klart för oss. Det kan man väl säga så här och, och man skulle väl kunna dra det till att om man nu kontrollerar nerifrån minsta detalj på gennivå då då, för organismer och sen kontrollerar i princip hela kedjan ända upp till den yttersta teknologin för informationsöverföring. Då har man så att säga slutit cirkeln. Då har man ju så att säga total kontroll på allting innanför cirkeln i vart fall. Och eh, det kan man ju tycka så, si, är lite si där faktiskt. Det är, inte, det är nog inte helt lyckat. Det ligger hos enskilda intressen med så mycket inflytande. Men det har ju så att säga omvärlden också uppfattas som, så att det kommer ju att bli förändringar på det här och den här så att säga, unipolära världen vi har haft nu, den här unipolära hegemonin alltså, som har varit 46 i den här tappningen då, den kommer alltså att brytas upp och har den brutits upp och bli multipolär alltså. Och eh, sen måste det här ner på nationell nivå där nationer måste, länder måste då så att säga hantera sin egen inre situation innan man så att säga kan ställa sig upp och ingå i det internationella samarbete som också måste till för att det här ska så att säga, bli ett fungerande system globalt. Men då måste man adressera rätt problemformuleringar helt enkelt. Det går liksom inte att säga att det är något annat som är problemet än vad som verkligen är problemet. Då blir det lite fel helt enkelt. Och eh, Otrevligt nog då så kan man väl tänka sig så här att de här generna går att manipulera på sätt så att de är mer eller mindre känsliga för elektromagnetisk strålning. På olika inom olika frekvensband och så vidare. Och kanske till och med kombinationer. Och det vet vi ingenting om i princip. Och eh, som sagt det här måste faktiskt utredas. Det verkar osedvanligt korkat att inte förvissa sig om att det här går till på rätt sätt och inte fyller massa andra obskyra och tokiga syften. Helt enkelt. Det är väldigt dumt att låta det vara bara helt enkelt. Men vi vet alltså inte. Och när då till exempel. Ja hela, eller en stor bit av en stor bukt då, i östra Ryssland har, alltså djurlivet bara tvärdog. Och man hittar ingen så att säga, förgiftningsorsak på det sättet. Och samtidigt inleder man då en förundersökning, polisiär förundersökning i de här sammanhangen. Då får man nästan undra om det inte har varit något sådant Mikkel med i det här. Samma sak när det rasar ner mängder med fåglar eller jättestora flockar med valar hamnar på land bara sådär. Det känns som att det skulle kunna finnas en orsak till det som skulle kunna vara gemensam. Vi vet inte men i vart fall ligger det inte tanken långt borta på att det kan vara på det viset. Och ja, den djupa staten är alltså livrädd för det naturliga ledarskapet, det här med att upplysa om rätt saker och ja, få folk att få aha-upplevelser helt enkelt. Det är mönster som framträder helt plötsligt och man förstår att då sitter ju det där ihop med någonting annat och så sitter det ihop så här och bildar ett stort mönster. Och sen får vi liksom en helhet av det här då. då. Det börjar folk se och det är någonting som den djupa staten verkligen avskyr över allt annat. Och eh, den här djungeln av desinformation som kommer, det är bara så att säga tecken på hur... Eh, ja, man kan säga så här att omvärlden måste faktiskt nu... De måste undra. Verkligen alltså. Det här har varit länge och eh, ja. Det är bara så jävla dumt liksom. Det är så jävla dumt. Och eh, som sagt. Norge kommer bli förbannade när de upptäcker alla kopplingarna som finns. Det är helt säkert. Och eh, ja. Det, Donald Trump vart ju som sagt frisk fort och som han själv sa. Det här var väl en Guds välsignelse. Jag fick reda på det. Jag hörde talas om det läkemedlet. Alltså. Jag sa låt mig ta det. Det var mitt förslag. Jag sa låt mig ta det. och Det var otroligt hur det fungerar, sa Trump i ett videoklipp. Då. Ja. Och eh, då blir det ju inte lättare att torgföra de här nedskärnings eller nedstängningshistorierna som ska på något vis motivera det ekonomiska nedfallet. Och eh, ja, det är en sorglig saga att konstatera att eh, vi befinner oss där vi gör. Och, eh, men det är som det är. Och eh, det är bara att stå på. Det här är bara vi själva som kan lösa det här. Och vi kommer lösa det. Det är inget snack om den saken. Mänskligheten kommer inte alls gå under. Och eh, allt fler förstår alltså det här. Och... Eh, det är jätteroligt alltså att se de här kommentarerna nu. Och framförallt syrligheter och sarkasmer för oss som är ja, lagda åt det hållet. Då. Vi tycker det är mycket bra. alltså Och det här med fredagskatastrof, det var en bra kommentar, det ska vi säga också. Och ja, när Donald Trump säger att det här var ett väldigt fint och bra virus, eller jag på säga, men fin och bra medicin då mot det här viruset då. Så... Ja, då stänger då gränserna nu i helgen mot Sverige igen då och drar det ihop det här. Och eh, det är ju lite grann sådär äh, speciellt kan man säga för det finns... Äh, ja, det, det är det, det är en gemensam nämnare på de här grejerna då så att säga. Och äh, alltså man sätter då... Sverige i någon form av karantän här då. Och de är ju liksom... De här... Skull, man skulle kunna tänka sig så här att det här gäller ju kanske då till exempel om man vill isolera någonting åt... Ja, telekominfrastruktur kanske eller kraftförsörjning och globala bolag och globalistintressen och så vidare. Det är inte uteslutet att eh det finns fler parametrar i det här nu om vi uttrycker oss lite milt och snällt och så. Och det här med generna är ju någonting som går igen högst otroligt. Det här med Nobelpriset var ju naturligtvis vad det var och det är väl någon form av eh, kärnpunkt som sagt. Det här med genmanipulationen och eh, den är nog någonting som vi måste börja tänka lite mer på helt enkelt. Inte ta fullt så lättsinnigt på den som vi nog har gjort här. Det där har spårat ur fullkomligt skulle man kunna säga. Och Man har till exempel nu hittat att det här att vi kunde ha självläkande, eller vi hade självläkande ögon en gång i tiden. då. Förmåga till det, det gick bort på något vis. Och eh, ja, det öppnas ju en del möjligheter då i det här. Och eh, det gäller alltså att de här möjligheterna är rätt omhändertagna. Annars kan det nog vara så att om det hamnar i enskilda nyttomaximeringsintressens händer, att det här kan användas på ett sätt som är riktigt jävla dåligt alltså. Och det ska man inte så att säga, förglömma i det här. Det är allvarligt som kanske ingenting annat har varit tidigare när man börjar leka gud på det viset. Och eh, jag vet inte, man får väl tänka sig att det här med covidhistorien ändå tar ganska snart slut. Inte som Tengil säger då att det kommer att vara över nästa år och såna här grejer. Det är en nog jävligt från förhoppning för den djupa staten att det här ska hålla på, så att säga att de ska sitta vid ratten så länge. Det är nog inte särskilt trovärdigt helt enkelt. Och eh, man säger så här då från den här som har forskare, den här kinesiska som har forskat på covid då. Och att det här är ju ett biovapen och det är definitivt framställt av människan då. Och redan där har vi då ett antal så att säga, rätt uppenbara frågeställningar som kommer och som gör ju hela den här idén med... Och det är naturligtvis med gener att göra det här också. Det är manipulerade grejer det här då, då. Och ja, som sagt, det är designat för någonting på något sätt. Någon har tänkt till så bakom det här. Och det är väl inte så där... Det faktum att datafabrikationer användes för att täcka över det verkliga ursprunget till sars cov 2 innebär, innebär ytterligare att laboratoriemodifiering här går bortom enkel vinst till funktionforskning alltså Det är alltså man har letat efter, man har sökt funktioner i det här alltså, och det är konstruerat med ett syfte. och eh, ja det går igen överallt och eh, de här tillkännagivandena eller publiceringen eller avklassificeringen av amerikanska. Det är ju liksom eh, någonting som kommer träffa underrättelsetjänstkollektivet stenhårt alltså. Och eh, naturligtvis är det som så att folk som är insyltade i det här försöker ju spela ner det här så mycket det går, tona ner det alltså så mycket de bara kan hela tiden. Och, och det hjälper inte. Det blir mer och det blir på bredare front. Så det är bara som det är. Det är bara tid nu det här handlar om. Och det handlar bara om hur mycket lyckas vi upplysa andra människor så att de kan upplysa andra människor. Ledning till vidare ledning och upplysning. Det är vad det handlar om där. Och det gör vi bra här. Och ni är jättebra faktiskt. Ni är den bästa internetpubliken. Oh, I alla fall i Sverige. Ah, jag skulle säga så här. Vi sitter sämst till på jordklotet. Jag skulle säga att de som har varit utsatta för den här järntvätten i det här landet och har rest de har gjort någonting mer än vad man har gjort i omvärlden. Alltså språkvården i det här landet, alltså ordstyrtankar ja. Det mediala klimatet och utbildningsväsendet, det sätter djupa fåror i barkarna. Helt säkert är det så. Och har man lyckats bryta det, då kan man säga så här, då klarar man av en hel del. Och eh, kopplingarna till Sverige, om vi tar och hoppar över till USA, för det är mycket som faller in där, beroende på att det är där som så att säga, den stora exekutiva armen, eller verkställande armen. Har, eller handen, har funnits. Och eh, det är som sagt tacksamt för vissa finansfamiljer att de hela tiden gynnas av vad den här vita handeln eller vita huset hela tiden pysslar med. Att det alltid blir så bra för Investor det är ju så konstigt. Och att det har varit så så länge framförallt det är ju helt fantastiskt. Men eh, vi kan väl säga så här att eh, när det kommer till Glenn Maxwell och eh, vad som har förevarit med Epstein så tror vi har rätt ut det här att det handlar om underrättelsetjänster och det här handlar om att sätta hållhakar på folk. Det är det hela syftet med den typen av verksamhet. Och Maxwell har anställt en Bobby Sternheim för att sköta försvaret. Då då. Och Ja, han specialiserar sig på att pröva svåra och komplexa ärenden enligt hennes webbplats. Enligt rapporten har han representerat klienter som är inblandade alla typer av brott. Inklusive förnedrande konspirationer, internationell terrorism, ja, ja, olika finansiella verksamheter och ett och annat mord. Sådär i de sammanhangen och mellanstatlig transport av pornografiska. Mellanstatlig alltså, tänk då. Och det är väl det här som är poängen. En sån människa kommer ju inte in i det här om det inte handlar om stora saker. Det är ju så. Och det ska man tänka på. Och att det här inte skulle inbegripa underrättelsetjänster, det kan vi bara utslå, eller, ja, det kan vi bara bortse ifrån. Och det i sin tur gör ju då att underrättelsetjänster, det är ju utrikesdepartement och så vidare, så utrikespolitik, men under underrättelsetjänsterna så finns det någon som kontrollerar telekominfrastrukturen. Och så är det samma då som får bidrag eller såna pengar av den här Epstein då. då. Och sen allt det här vanliga med Thulehuset och så vidare. och och så så vidare, så vidare Ja, det drar i, eh, ihop sig. Och eh, den eh, borgmästaren i New York, han eh, har problem med de här eh, religiösa judarna helt enkelt. Och eh, ja, det där kommer också samtidigt. Och det hänger ihop att de här sakerna kommer samtidigt som vi har sagt. Det kommer att bli ett ifrågasättande inom de egna leden där, som aldrig har funnits förut. Det här är ganska fint beskrivet i Sagan om ringen om man tittar på de här bortklippta delarna. När de går in i det här berget och de här döda som ska och återvinna sin heder och så där. Det där är ganska fin metafor skulle man kunna säga. Så där. Ja, man fick nästan känslan av att det var 6 miljoner dödskallar som rullade ut där I det, det bortklippta också dessutom. Och ja, tyvärr då så gör tyskarna så här att de tycker att det är inget bra att lägga sanktioner på Ryssland för det här med Nord Stream. Ja, och med andra ord får väl Donald Trump en anledning till att skärpa tonläget då mot EU och NATO. Som dessutom har skärpning när det gäller Turkiet redan och situationen i Nagorno-Karabach. Och det kommer komma samtidigt, också som av en händelse. Men det är alltså inte så att det här bara händer nu, utan det är någon som sitter och tänker innan här. Och sitter och drar upp strategierna för vad som ska slås ut när eller vilket utspel. Sådant. För har man opinionen med sig då, ja och så vidare. Har man den inte med sig så är det åt andra hållet. Helt enkelt. Och ja, vi flaggar väl för att den här roliga amerikanska ambassadören i, i Tyskland, han, ja, han är ju frejdig av en anledning också dessutom. Han har inte, inga problem att uttry uttrycka sig kontroversiellt om vi säger som så då. Och eh, de svenska medierna kan ju liksom inte skriva som det är och eh, nu är de ju gränssatta på ett sätt som ja, är riktigt patetiskt. Så när Donald Trump säger då till exempel att jag, jag är liksom ett perfekt fysiskt exemplar och, och det, det var en av anledningarna till att eh, jag friskna till så snabbt och en annan anledning är att jag är så ung. Då är de svenska medierna tvungna att så att säga, kritisera det uttalandet, fast de vet att han driver med dem. Det är lite på ändå. Så långt har det gått och det blir som sagt, det blir bara värre. Det kommer inte bli på något annat sätt och man ser hur det här växer åt andra hållet. Man ser att RT i på arabiska, de går jättesnabbt framåt. Det innebär att arabvärlden, för det första helt plötsligt tycks tillåta den här typen av opinionsbildande sändningar. Som faktiskt beskriver verkligheten lite mer än vad de kanske har gjort tidigare. Då. Och det i sin tur kommer naturligtvis få dramatiska effekter och konsekvenser i Mellanöstern. Det är helt självklart att det är så nu. Och när det nu kommer, så att säga man börjar förändra bilden av omvärlden hos arabvärlden. Ja, då kommer det hända grejer i Mellanöstern, det kan vi vara säkra på. Och det kommer det bli till långt, långt, långt mycket bättre. Det är inget snack om faktiskt. Och det är jättekul att se. Eh, nej, när hemma i Sverige så är det ju liksom inte riktigt kul att se lika allting då. Och eh, märklig historia där när eh, ST lägger sig i eh, att Mello-låtar måste sjungas på svenska. När det kommer ett sådant förslag och det är ju lite märkligt alltså. För det här med Mello är ju bröd och skådespels business för polarisering. Och har man inte begripit det som ja, så att säga, parti som ja, med ambitionen att vara statsbärande. Då är det ju lite speciellt, alltså, det får man ju säga. Nu är det väl inte så att de inte förstår vad det här är för det är liksom det intressanta är hur fan kan det vara möjligt att man är tvungen att köra ett så genomkorkat förslag överhuvudtaget? Alltså, det är inte, det är inte ens svenskar. Det går, ju, det går inte klart där ens alltså. Så det är vad det är helt enkelt. Och eh, det är glädjande att se att eh, så många förstår det här ordentligt. Och det blir naturligtvis rätt mycket tyngd över i USA nu eftersom det närmar sig presidentval. och Vi har sagt från början att vi inte är helt övertygade om att det ens blir något presidentval i så mått och Det beror väl på att Joe Biden har en rätt så stor så att säga, ansvarsbörda i de här förhållandena kring Burisma då och ja, kinesiska fonder och sådana här grejer då, genom sin son då. Och där har ju även John Kerry en koppling till det här med Burisma. Och han har en son också som är inblandad i de här grejerna. Och ja, det är ju så att nu har det här uppdagats då att John Kerry och eh, Biden har suttit i telefonsamtal, i telefonkonferens med eh, Petro Poroshenko och sparkarna, åklagaren. Och den telefoninspelningen har läckt ut också. Då kan man väl säga att eh, då blir det lite speciellt med att ha presidentkampanj och stå och, säga, han är ju rubricerad under brott nu också, Joe Biden, så försäkrar det skull då. I den här förundersökningen som med all säkerhet kommer att gå till ett åtal. Och eh, det vet inte undertecknande eller det ska vi nog inte vara säkra på att det här blir så helt lyckat för Joe Biden. Om det går ända dit än, det är vi inte säkra på att det gör alltså. Men eh, ja, det är ju inte bra när man åker fast så här då som om det var han Devin Archer som Archer, som åkte i fängelse nu som har varit med. Carrys och Bidens son i det här då. Det är ju kanske inte skitbra i alla fall om man ska bli president. Och eh, ja, det vart Nobelpris till Umeå universitet då och eh, där håller man på med Genforskning helt enkelt. Mm. Ska man tänka på faktiskt. Och eh, när det gäller fredspriset så blev det då alltså... Ja, det var World Food Program då som fick det. mm vad ska man säga? FN är vad det är. Liksom. Och det har alltid varit som, som så, sådant. Alltså, det är en riktig opinionsbildning opinionsbildningskuliss och ingenting annat. Och gener då naturligtvis. Ja, och maten och genmodifierad gröda och så vidare och så vidare och så vidare. Är det riktigt schysst det här? Verkligen. Ja, det är i alla fall ganska beskrivande för vad det är som händer. Det är det ju. Men frågan är om inte det är liksom over the top så det räcker. Jag menar tecknet på den här och, och det är ju naturligtvis då när till exempel Sputnik lägger upp den artikeln så tar de ju naturligtvis loggan för World Food Program då. Där är det ju majs och vete och det här. De så att säga klassiska, kända grödor som manipuleras. Genomet, alltså manipuleras. Det är, ju, det är ju speciellt får man säga. I de här tiderna. Absolut. Och eh, fantastiskt tycker vi, helt enkelt. Och eh, försäkringsbolagen tycker att det ska vara klimatförsäkringar nu också för att få ta försäkringar. Mm. Man skulle nästan kunna säga att det känns som att de tänker ställa till någonting här då. I så fall. Och då ska inte så många ha försäkringar helt enkelt. Så kan man ju tänka sig också. Och eh, ja, det är väl ganska Stockholmsbyråkratiskt. Så det räcker och blir över faktiskt. Och eh, ja, de har utrett obligationsmarknaden här i Sverige. Och eh, det har varit hemligstämplat till stora delar. Och, eh, man släppte ur sig att den ekonomiska utvecklingen framöver är fortfarande osäker. Likaså läget på de finansiella marknaderna. Den svenska företagsobligationsmarknaden kommer fortsätta vara sårbar om stress uppstår igen. Ja, vi måste ju ställa frågan. Finns det någon möjlighet att det inte blir allt mer pressat med tiden? Och hur skulle det i så fall vara möjligt? Det är ju så. Det finns ett tillväxtkrav i det här systemet inbyggt monetärmekaniskt. Och eh, ja, man får väl konstatera då att när man i Svenskan säger, eller Dagens Industri säger att Bidens ledning och ekonomiska återhämtning lyfter Kinas valuta. Ja, då måste ju vi då så att säga bara skaka på huvudet och undra. Men den, alltså, den lyfter den valutan och då var det ju några andra valutor som sjönk då skulle man kunna säga. då, då så där. Och Det här var ju alltså på grund av Joe Bidens ledning. då, då. Och ja... Och han är hårt kopplad till Kina dessutom. Eller den djupa staten i Kina ska vi säga. Och ja, det är väl bara vad det är. Det kan vi konstatera. Det är inte heller så mycket att be för. Det blir ju inte så svårt att se ihop det här längre. Det är ju rätt så uppenbart. Och Sen kommer kulissen kungen och, eller kulisskungen, eller marionettkungen, eller borgarkungen eller vad du vill kalla honom för. Kommer han in i bilden då med familjen och sen så vill de ha mera pengar. Då, så där. och det är ju, de sagt, Den här kulissen jag har tjänat ut nu och den är, ska folk vilja bli av med. och ja, Det låter ju inte vänta på sig. Det är ju ingen som tycker att det där är någonting annat än... Skulle, alltså det är ju inte så många svenskar som vill identifiera sig med någonting där det där ska vara före trädet då liksom. Att det här är för, en företrädare, en symbol för Sverige då. Alltså det är inte så många som, man ska tänka sig en person liksom så nej det där vet inte jag om jag tycker det skulle vara så lyckat då kanske. Och eh, omvärlden kan ju möjligen uppfatta att det där inte är så lyckat också. Och eh, ja, man eh, i Svenska Dagbladet så försöker man ju då naturligtvis att måla upp en bild av att nu är det våldsam extremhöger och så vidare som hotar valet och så vidare. så här och Det här valet går ju som sagt ut på att det ska dras i rättsliga led efteråt och man försöker då utmåla Donald Trump som att han tänker inte avgå även om Joe Biden vinner då och så vidare och så vidare. Och det är väl, ja det vet ingen hejd. Det är, man försöker med att hon skulle kidnappas. Oron för valvåld växer. Men ja. Det blir bara så jävla dumt nu. Hela tiden. Och så att säga med rätt problemformuleringar i botten så blir alla de här utspelen icke-frågor. Vad har det med någonting att göra? Ingenting. Så vad då Det är bara som det är. Och eh, tängel då. Han kanske skulle fått ett Nobelpris eller bli julaftonsvärd eller något sånt där då. Något annat folkligt sådär. Det skulle väl vara kanske bra. För han går ju ut nu då med att eh, jul utan släktkalas och hemarbete i vår alltså. Det här ska sitta i länge. Ja, Och det här är samma dag som WHO går ut och säger då att enligt någon, ja, Ja, reporter eller motsvarande då utanför Vita huset då att WHO har alltså sagt att eh, det, går, det finns ingen smittrisk på det här sättet som har förespeglats. vid en rad sådana här grejer som är ja lite rätt motsägelsefulla i förhållande till vad som medieras ut i svenska medier i alla fall. Det är väl inte så mycket att be för, skulle jag säga. och eh, Någonstans så får vi väl tänka oss då att när det blir liksom helt jävla idiotiskt sådär. Alltså svensk nivå. toppline alltså. Då, då kan vi ju vara lite sådär halvsek då. När, när de här grejerna börjar komma upp då. och när Marcus Oscarsson kommer och liksom med det här att det är... Ja, Trump, Trumps mentala hälsa och så vidare. Så det är som, och samtidigt då liksom har de släppt telefonsamtal då med, eller kommit ut telefonsamtal med Joe Biden och, och John Kerry och Petro Poroshenko. Jag menar det, det är ju som inte så sådär jättesvårt att få intrycket att men den här Oscarsson han, han håller ju på med någon form av partsinlaga. Jag menar även om Donald Trump råkar vara aldrig så jävla sinnessjuk så är det ju fortfarande så att de här grejerna som kommer upp, de här telefonsamtalen, de finns ju uppenbarligen. Och är det inte ens värt att ställa för hur fan är, skulle det vara sant och det som så säga, antyds i den riktningen? Jag menar borde inte Oscarsson då kanske förmedla information i den delen. Men det gör han. Han väljer alltså att inte göra det. Och det är ju så att säga beskrivande för vad det här är. Det blir... Det är så helt jättekonstigt. Man för, det är svårt att förstå hur, hur... Hur kan man ställa upp och förnedra sig själv på det där viset? Det är ju jättemärkligt. Det finns liksom ingen... Det, det, kan, det kan inte vara så helt enkelt bara. Och ja, det är... Det är som sagt är ju ganska så stora snitt som kommer nu. Och de här kommer ju parallellt och eh, utvecklingen går dit händer gör. Det rullar dit lutar som vi prägar säga. Och eh, Vi får väl anse att det här är under så att säga, uppveckling eller utveckling på upploppet nu här och Sen kommer en annan fas att ta vid det här. och eh, Problemet är som sagt att det är färdigt här i Sverige, på, så att säga, i den breda massan. När det gäller de här delarna, folk vill inte veta det här. Och eh, är det så att de skulle förlora någonting själv på det, då vill de absolut inte höra talas om det. och Det är ju lite av dilemmat vi har här. och eh, Vi har en jättestor följarskara i Norge. Och, och vi är ju väldigt tacksamma för det. och Till er vill vi kanske speciellt säga att titta på det här med säga, Norsk och grundandet och finansieringen av det. Och titta på den här... Eh, ja Han som hade hand om tungvattenförsäljningen till Israel till exempel. Då. och så att säga Som blev försvarsminister och upprustade det kalla kriget. och Titta på de kopplingarna till då, Norsk Hydro, till exempel, och kopplingarna mellan Norratom och ABB. Titta på Norsk Hydros verksamhet i Sverige, tillverkningen av tung, tungvattnet. Följ upp de här grejerna och leta bland norska politiker. Och titta på Trygve Li hur han är kopplad i de här sammanhangen. Den där historien som finns redovisad den är så friserad så det liknar ingenting. Och eh, beklagligtvis kan man väl säga att den här unionsupplösningen då, den var väl någonting för folket att jubla åt. I övrigt så var väl bolagen de samma så vitt det är känt. Och det förde med sig de ekonomiska konsekvenser som det förde med sig. Helt enkelt. Och eh, ja, det fanns en affär där, så att säga Investor, man skulle så att säga köpa olja eller oljebolag av Norge och Norge skulle bli delägare i Volvo då, för det skulle se ut som något det här. Då, då. Och eh, det där var väl lite tveksamma turer och det är säkert någonting som norrmännen har en massa tidningsartiklar och så. om. Och eh, det är ett bra spår att gå på också. Och eh, Volvo är som sagt ganska intimt kopplat till Stay Behind rörelsen långt bak i tiden. Så ska man väl inte heller sticka under stol med. kan man säga först som sist nu. Och eh, ja, vi måste ju vara ett föredöme för alla som inte vet hur det här ser ut inuti helt enkelt. Och eh, därför är det ju som sagt tacksamt då att ni följer de här mysen och att ni delar klipp. Att ni ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen. Att ni eh, läser fördjupningar på KarlNordberg.se på Lantibloggen där och eh, som sagt vi är hjärtligt tacksamma för alla era bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och med det så ska vi väl ta ett lite kortare mys den här gången då. Den här gången, eller ja, nu, nu heter det ju mys i alla fall då, men ändå. Och eh, ja, vi får väl tacka för visat intresse här och nu och eh, önska en eh, Trevlig helg, helt enkelt.